turn up the double. Radical mind, day and night all the time. 714, live the mind. Maniac, radiac, winning the game. I'm the lyrical Jesse James. Quality, I possess. Don't say I'm fresh when my voice don't soothe the mess of the mic. Revolt that I am holding. Copywritten lyrics so they can't be stolen if they all snap. Don't need the police to try to save them. Your voice is sick, so beat. Stay on my back or I will attack. And you don't want that.
Ja, välkomna tillbaka. Vi har fått påfyllning i soffan här. I Sverige kanske du inte är så känd. Ska du berätta lite om dig själv? Ja, jag är 20 år gammal. Har boxat sedan jag var 2 år gammal. Min far är... 2 år gammal? Ja. Började du boxas när du var 2 år? Min far var aktiv boxare själv. Så startade han som tränare. Så var jag med sedan jag var liten. Det har du gjort, ja. Hur många amatörmatcher har du gått? Cirka 150 stycken. Och du har vunnit? Jag har tappt 13 stycken. Det är en fantastisk meritlista. Ja. Den får duga, säger du. Ja. Det var det. Du var fram. Det är Norge som är kvalificerat i 71 kilo. Detta är en vektklasse Ole Lukkøy i det sista har haft problem med att hålla sig i. Han vill helst gå upp en klasse till 75 kilo. I så fall må han kvalificera sig på nytt och det kan bli lite av en kamp med både Ole Klemmetsen Roar Tvedt. Mr. Sandman, bring me a dream. Make him
the cutest that I've ever seen. Give him two lips like roses and clover. Kjekt å se. Vær litt ærlig når du hadde ventet. Jeg skulle være litt opptur. Ikke så mye som dette her. Jeg hadde rett med at de nærmeste kom, men det var herlig til å komme igjen til dette her. So please turn on your magic beam. Mr. Sandman, bring me a dream. Åh, akkurat hva du drømt om. Dette er stunder der alle skal smake litt av. Høyeste ballen, det skal vi. Så du er kommet hjem for å ta steg og videre? Vi skal opp på førsteplassen. Mr. Sandman, bring me a dream. Give him a pair of eyes with a come hither gleam. Give him a lonely heart like and lots of wavy hair like Liberace, Mr. Sandman.